God morgon. God morgon. Klockan är snart 11:30. För några dagar sedan så trillade jag över en TikTok-video där det var ett par, en kille och en tjej, och killen stod och fick testa muskelstötar typ för att kunna efterlikna en mensvärk. Och det är ju omöjligt eftersom du har ingen limmer då. Men vi ska försöka... Jag har en pung. Ska vi sätta den på pungen? Ska vi sätta den på pungen? Sätt den på pungen. Vi ska idag försöka efterlikna mensvärk så gott som vi bara kan. Och båda, jag och Emil, ska ha varsin maskin på oss. Vi ska göra samma grejer, samma styrka och se vem som helt enkelt klarar det bäst. De här klickar jag hem. Be Calm, sa du dock. Jag blev lite orolig för att det är Be Calm. Tense Machine. Och de har sådana som klisterlappar som du sätter på ställena. Nu blir det mörkt. Tänk om det är en sån här träningsgrej typ. Alltså det är ju träningsgrej från början som man startar. För det ska liksom antingen hjälpa med muskler, vissa har ju sådana till magen för att folk liksom... Sen man såg på reklam. Ja, sådana här scene on TV-grejer. Ja. In over 30 countries have discovered the slender tone secret to tight strong abs. Now, from Europe comes the simplest, most convenient way yet. System abs from Slender Toe. Du fick prova först. Ja, jag tänker att jag testar först och ser bara hur det känns. Får bedöma hur lik den mensvärk. Ja, det är lite nervös. Tänk så triggar jag en mensvärk. Så här ser det ut när det kommer. Här har du själva maskinen. Och här står det bara off on mode SP. Sen har vi våra små klisterlappar, våra sladdar, och de är så schyssta och ger oss två batterier också. Jag tror ju dock inte att du kommer tycka, när du har provat, jag är omöjligt att du kommer tycka att det känns ungefär likadant som en mensvärk. Jag vill lida lite. Jag är ju förberedd på att jag kommer bli besviken av smärtan. Och vår tanke under dagens gång är att vi ska göra helt vanliga vardagssysslor. Då måste jag ju strip down lite. Så jag tänker då att du ska sätta, du måste ta klistret. Sätt en där, och en där, och en här, och en här. Den där? Ja, lite längre ner, lite längre ner. Ska vi ha dem på framsidan också, eller baksidan? Nej, framsidan, för man brukar få kanske en mensvärk bak också. Det visste inte jag. Tänk om det inte känns någonting. Nu sitter de där. On! Nej! Panik! Jag kanske borde läsa instruktionerna. Mm, det är en bra idé. User man... Oh, shit. Ja, jag går och sätter mig så länge. Det där är säkert skitfarligt. Men säg inte så! Om, to select one of the 8 of them, press mode. Nu ska jag säga. Mode. Åh, oj. Okej, okay. Jag känner det. Mm, okej. Okay. Ah, det känns? Ja. Hur känns det då? Ah, det är så... jag tror att jag är inte beredd på dem. Det... Men hallå, så där är inte du när du har mens. Det känns inte som en sak. Det gör inte det. Och jag känner att hela mina magmuskler bara give me your remote. Thank you. Jag vill få din reaktion först. Okej, nu ska jag on. Känns det? Nej. Jag trodde att det lossnade först. Det var därför jag drog åt. Nu har du trean smärta. Jag gick upp till sexan. Oh shit, vad spänd i magen. Fyran smärta. Vill du Nej. Har du stängt av? Nej. Har slutat? Ja. men på riktigt, det här är fett obehagligt. Det här är inte mensvärk. Det här är ju någonting... Fan vet du det? Vad skönt. Nej, nu har vi trean. Mm. Det är lagom. Fyran. Jag ska ta exakt samma så att jag fuskar. Kolla nu. Alltså jag vet inte om det går att se, men magen... Kolla, den spänns. Det är inte jag som... Kolla! Kolla här! Speed 3. Ja, jag ser älskling. Då har vi exakt samma. Här. Vad säger skrikonto som en liten bebis? Jag tror vi kan gå upp en till alltså. I smärta? Ja. Jag tror det. Vad är det? Och vi ska laga frukost? Ja, vi ska laga frukost med. Folk kommer ju tro att man fejkar det. Ja, vi ska laga frukost nu. Vi ska laga lite pannkakor. Vi har nu ställt fram alla ingredienser, men vi har inte måttat upp dem. Så nu ska vi köra on. Cirka 1, 2, 3, 4, 5.
6. 7. Det här kan inte vara bra alltså. Alltså det är så kul att säga din reaktion och min reaktion. Men alltså på riktigt, det här kan inte vara bra. Alltså det här gör... Sluta skrik! Så, alltså jag tycker inte det här är jobbigt. Nej, okej. Okay. Höj då. 8 har jag nu på. Och du röntar ett min? Nej men alltså jag tycker inte det är så... Ja, nu kör vi i alla fall. Pannkakor. Alltså jag tror inte det här kommer påverka mig så mycket. Fucking jävla dag. Okej, okay, så 2,5... Grillar pungen. Det ser lite bättre, ja. Jag kör, vi kör varannan ingrediens, tänker jag. Okej, okay, salt. 1,5 tsk. Yes. Det är inte så mycket reaktion längre. Nej, nu börjar man vänja sig lite. 1,5, så är det. Ja. Jag höjde ett snäpp till. 1,5. Tog du 1,5 nu? Nej, jag tog 1. Ja, okej, okay, då räcker det, ja. Sen ska vi ha... Det här ska vi ha en bunke så här. Det här blir en video av Emil stöna. Det känns som ett, verkligen som att man gör ett test. Mm, ja, men bästa test då? Är det du eller jag? Jag har aldrig stått och sagt någonting annat. Du är tuffare än vad jag är. Ja. Nu får ni en liten vinkel på frukosten. Så. Nu står du bara och hackar. Ja, får du se vad jag gör. Ja, varför gör jag så? Nu känner man sig som en tickande bomb. Men vad säger du, ska vi ta en liten paus från smärta nu då? Så att våra magar blir avvända. Vad heter det? Vi sänger av lite sen. Ja. Och sen kan jag äta frukost med den. Nej, fy fan, ska jag äta pannkakor med det här på? Det är ju inte nice. Oj, vad fina du är. Tack. Men vet du vad, vi ska inte få avnjuta det så här och fixa det sig i siltsamhet. Det har du glömt, va? Fan, obehagligt. Det här är inte nice. Wow. Alltså, det här ska liksom vara mysigt. Ja, men på 6:an. Men gud vad det är hela tiden. Ja. Nu känns det som att man tatuerar sig. Ja, i magen. Ja. Ah. They ask you how you are, and you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Jag blir typ tårögd, det är fan. Men du, vi behöver inte äta hela frukosten här. Kan inte ni kommentera där nere vad ni har på era pannkakor? Det här älskar jag att äta med det här. Hallonsylt och glass är bäst. Sirap är nice också. Ja. Höjer lite till. Nej. Nej. Om du höjer en till, kan vi ta en pannkaka då? Det är max. Det här... Det är svettig. Det känns ju såklart, men det är inte så att jag bara... Du ska äta en till. Det är du som försöker skratta mot smärta där, ja. Var det gott? Man blir en aggressiv person när man har det här. Jag är cool. Sätt dig och luta dig bak. Men jag vet. Oh my god, jag tror jag kissar lite. Va? Jag kissar lite. Vadå, kissar du på dig i köket? Så att jag bara känner, alltså jag bara börjar slappna av. Så att du kissar? Så jag kissade lite. Fy fan, äcklig det här. Vit rosor. Här har vi lagt ut vår lägenhet på försäljning och sitter och pissar i vår lägenhet. Den sista aktiviteten vi tänkte göra är att vi ska gå ner med alla super och källsortera dem. För han börjar bli jävligt trött på den här smärtan. Vet du vad? Grow some egg stocks. Bra. Ska vi se. On. Nu va? Ja. Det här gör, nu stängde jag av skiten, det där går inte. Men sänk styrkan då. Helt ärligt, nu var det ju fan helt sjukt. Det är nu i vårt super. Alltså, otroligt graciöst att springa här. Visst. Men alltså, det gör så ont på
en sida också. Nu ska du in och slänga sopor. Hej. Det är bara att man bajsar blod när man har den här på magen. Så, nu ska den där ner vanliga. Nu stänger jag av den här. Upprymd eller upprörd eller... Nej, vi är på max. Varför känns det som jag ska kissa hela tiden? Jag tycker att det känns skit och bara... Ah, okej, nu gör det fan riktigt ont. Ja, nu räcker det. Vad säger ni? Tycker nu är det räcker? Fan, jag orkar inte. Jag sitter här med lunchen i hela handen. Vad kan vi fastställa med det här lilla testet då? Att... jag hoppas att det inte känns så här för er när ni har mensvärk. Och jag skulle också säga att min smärttröskel är lite högre än din. Också det här att du styrde ju min. Ja, men jag hade ju alltid högre än dig också. Jo. Och jag kissade lite på mig. Ja. Och du bajsade. Ja, du var jätteduktig på det här. Jag bajsade blod. Det var ju väldigt kul att se skillnaden bara hur vi reagerade. Som vi sa i början, det här kan ju inte simulera en menssmärta eftersom du har varken äggstockar eller livmoder. Så går det ju inte för samma verkar som det är. Men vi hade i alla fall samma form av muskel ihopdragning. Så det var rätt kul. Vill ni spendera 200 spänn på sån här Poseidon? Vad hette det? Muscle calmer eller något sånt. Ja, Tenscom. Tenscom heter det. Inte fan. Det känns som att du... På magen känns det som att du har magknip och tatuerar magen. Ja, det känns lite som att du tatuerar på insidan av magen. På ett konstigt sätt. Det var kul. Kul. Jättekul. Du tyckte det var skitkul. Jättekul. Ja, roligt experiment. Ta hand om er. Vi hörs och ses hejdå i nästa video. Bye bye.